Och då är vi framme vid ärende 7 och det är överlåtelse av aktieinnehav i Nera AB till SKL Företag AB. Och regionstyrelsen föreslår regionfullmäktige besluta att till SKL Företag AB överlåta 145 av Region Östergötlands 150 aktier i Nera AB för en köpeskilling om 1 232 500 kronor, samt därmed godkänna i ärendet redovisat överlåtelseavtal. Att godkänna i ärendet redovisat aktieavtal. Att ställa sig positiva till i ärendet redovisat förslag till ändrad bolagsordning för Nera AB avsett att beslutas på kommande ägarråd och bolagsstämma. Samt att ställa sig positiv till i ärendet redovisat förslag till ändrat ägardirektiv för Nera AB avsett att beslutas på kommande ägarråd och bolagsstämma. Och jag lämnar ordet fritt. Och ordet är begärt utav Mats Johansson, socialdemokrat. Här gör vi en överenskommelse och ordet går till Marie Morell, Moderaterna. Varsågod Marie. Tror inte vi har någon skillnad i åsikt här. Yrka bifall till förslaget kan vi börja med att göra. Jag tänkte bara liksom sätta det lite grann på kartan. Det finns naturligtvis beskrivet i ärendet också. Men jag är då ledamot av styrelsen och representerar då sjukvårdsregionen här. Vi har till dags dato haft en styrelse bestående av 2 representanter från varje sjukvårdsregion. Och det är jag och Anders Henriksson som då har representerat sydöstra sjukvårdsregionen. Nera är ju det gemensamma bolaget som vi har mellan de olika landstingen, som bland annat sköter om hemsidan 1177.se som ni säkert besöker med jämna mellanrum. Det är också Nera som är den som är ansvarig för att vi tekniskt och liksom allting kan se journal via nätet. Hur många här inne kan vi få en liten handuppräckning? Har varit inne och tittat på sina egna journaluppgifter i nätet? Ja, man kan ju titta, ja, några stycken. Ni som tror och vet att ni kanske har någonting där, man kan logga in och kolla. Det finns en mängd andra funktioner som också Nera bistår med, och det är liksom det som är teknikstödet för IT-utvecklingen. Det som händer nu då, varför det här konstiga ärendet är uppe, är att vi kommer förändra ägarstrukturen. Och tanken har varit under ganska lång tid att det är ju inte bara hälso- och sjukvården i form av landstingen som faktiskt jobbar med hälso- och sjukvårdsfrågor, utan det gör ju kommunerna också. Och vi behöver tajta ihop de här verksamheterna mycket tydligare. Det vi möter oftast, titta på Fredrik och Torbjörn, var du nu är någonstans. Ni möter väl ganska ofta i dialogen med kommunerna över att det här med information mellan våra organisationer utifrån patientens behov inte funkar fullt ut. Vi pratar NPÖ, vi pratar läkemedelslister, vi kan hålla på och rabbla hur länge som helst där. Och en tanke då är att om vi får en bättre struktur och att man också kommunerna är delägare i Nera, så kan man också utveckla den här typen av tjänster kanske på ett bättre sätt. Det här är inte helt enkelt gjort kan man väl säga, och det har varit en väldigt, väldigt lång process för att komma fram till hur ska man lösa det. Och det som blev resultatet är att man då låter SKL Företag vara huvudägare i Nera. Och sedan äger landstingen en liten del, och de kommuner som vill äger en liten del. Vår förhoppning är att alla kommuner ska äga en del i Nera. Och det har att göra med massa LOU och upphandlingsregler och teknikalkriterier och annat juridiskt som vi inte ska gå in på här. Men jag vill också då samtidigt passa på alla er som är kommunpolitiker där ute att redan nu börja förbereda er för att göra en offentligt stora investering av 43 000 kronor för att investera i Nera aktier. Och då öppnar sig en ny värld för er, och ni kommer att ha möjligheter att delta i en massa spännande saker. Nej, men på fullt allvar så vore det väl jättekul om Östergötlands kommuner faktiskt fullt ut blev medlem eller delägare i bolaget, och att vi därmed också kunde använda det som en möjlighet att utveckla tjänster mellan kommun och sjukvård. Så att bifall ärendet som sagt, va? Tack så mycket Marie, och då går ordet vidare till Mats Johansson, Socialdemokraterna, och efter honom Emil Broberg, Vänsterpartiet. Varsågod Mats.
ordförande, fullmäktige, ledamöter. Det här är en fråga som man på olika nivåer, inte minst centralt inom SKL, har jobbat under många år med. Och det är roligt ändå att konstatera att vi med, tror jag, fullständig politisk uppslutning i Östergötland kan ställa oss bakom det här förslaget. Det är oerhört viktigt för att kunna utveckla digitala lösningar i vår offentliga sektor. Och det är ett viktigt beslut vi är beredda att fatta, så att säga, på dagens möte. Det som är viktigt att trycka på, det är en sak som vi kommer att fatta beslut om här, att vi som organisation Region Östergötland överlåter aktier till det bolag som SKL har så att säga bildat. Men det får inte stanna där. Det där är en nyckel, och det har Marie också kommenterat. Alltså, nu måste informationen och insikten och möjligheten för våra kommuner runt om i landet på frivillighetens väg egentligen verkställas. För att jag menar, det är den andra stora delen utav den här strategin. Vi möjliggör så att säga att kommunerna genom vårt beslut kliver in på den här arenan, och vi kan få ett samarbete mellan den gamla landstingsvärlden som har jobbat med de här frågorna under många år, och nu så att säga med också kommunerna som medaktörer. Och med de orden så yrkar jag också bifall till det här förslaget. Tack så mycket, Mats. Då går ordet vidare till Emil Broberg, Vänsterpartiet. Varsågod, Emil. Jag ska bara hissa upp här. Tack för det, ordförande, fullmäktigeledamöter. Ja, men jag tycker Marie ger ju en väldigt bra beskrivning och bakgrund till varför det här är ett viktigt och bra beslut att vi säljer våra aktier till SKL Företag AB. Jag sitter ju också på den andra sidan så att säga, som också köpare i den andra bolagsstyrelsen. Men jag har kollat av också så att jag inte ska liksom vara jävig på något sätt i detta ärende då. Men det som är hela poängen också med att vara ägare av det här bolaget, vi har ju redan varit det, men att vi säljer då en betydande del av våra aktier för att möjliggöra att kommuner ska kunna gå in och också äga Inera, eller en liten del av Inera, är ju för att som ägare så har man ju då möjlighet att slippa göra upphandlingar när man då vill implementera eller använda sig av de tekniska plattformar som finns att tillgå genom Inera. Så att det är ju den smarta konstruktionen, att vi kan hitta sätt till slut så att vi alla tillsammans kan hitta gemensamma bra lösningar som blir både effektiva och kostnadseffektiva för sektorn, men också gemensamma lösningar som underlättar kommunikation och samarbete över sektorn. Konstruktionen är också därför då mycket egen i ägandeformen sen, där SKL kommer äga en majoritet, eller SKL Företag äger en majoritet av aktierna, men inte majoritet av beslutanderätten sen, utan det gör ju vi i egenskap av ägare här, och den har vi då ett ägarråd som ska sammanträda då och då för att uttrycka någon slags vilja om inriktningen. Men för er som inte då, ja, det behöver man inte gå in på. Det har varit en resa fram i att förstå och lära sig detta. Som är mycket lärorik för att förstå hur knepigt konstruerade våra upphandlingslagar och regler är även inom den här typen av områden. Men för den som inte riktigt har full koll på vad Inera gör, så kan jag verkligen rekommendera att man går in på Ineras hemsida och klickar på, det finns någon rubrik där för mig som är tjänster eller någonting sånt där. Så man kan se alla de tjänster som Inera idag tillhandahåller för landstingen. Och det är en ganska diger lista på saker som gör att våra verksamheter får sin vardag att fungera på ett väldigt bra och effektivt sätt. Och det här är ändå bara början på det som vi kan göra nu när Inera faktiskt ytterligare växlar upp. Där man kommer att kunna tillgodogöra och tillhandahålla tjänster även för kommunerna. Så det här kommer att vara en central del i ett gemensamt arbete för att digitalisera den svenska offentliga sektorn och välfärden. Så jag yrkar också bifall till det här ärendet. Tack så mycket. Men det var det tom på talarlistan. Jag frågar regionfullmäktige om vi kan anse debatten för avslutad.
Och då föreligger det bara ett förslag till beslut, och det är regionstyrelsens förslag, och där är yrkat bifall av Marie Morell, Moderaterna, Mats Johansson, Socialdemokraterna, och Emil Broberg, Vänsterpartiet. Och jag frågar regionfullmäktige om vi är redo att gå till beslut. Kan regionfullmäktige också besluta i enlighet med regionstyrelsens förslag? Och då är klockan 9:02, och jag föreslår fullmäktige att vi ajournerar sammanträdet till 10:30 för lite kaffe och smörgås.